närmande mellan Europa, de europeiska staterna och Ryssland, skulle USA förlora sin legitimitet i Europa. Man behövdes inte som den stora makten som skulle försvara Europa i alla väder. Och därför så blev det helt enkelt så att man försökte från 1981 och framåt, så försökte man stoppa de här gasledningarna. Och en av Reagans biträdande nationella säkerhetsrådgivare, Tom Reed, sa att vi hjälpte dem med programvara, alltså hjälpte ryssarna. Rättare sagt, man hade lyckats få kontakt med de ryssar som försökte få den mer avancerade teknologin. Alltså sådana chips, mikrochips och sånt där. Och då sa Casey att det är inte så att vi arresterar de här personerna, vi låter dem få falska chips. Och sen så smugglar man in då falska chips i det sovjetiska systemet. Och då hävdar då Tom Reed och även Dick Allen, som var en national säkerhetsrådgivare, säger liksom då att det ledde till explosionen som 1982. Där då, och han, alltså Tom Reed säger att det var CIA som låg bakom. Och att först så trodde vi att det var en kärnvapenexplosion. Och att CIA sa att det motsvarade 3 kiloton. Men det var bara vi som gjorde det. Och det var en... Det såg man som oerhört fördelaktigt, helt enkelt. Men problemet var att tyskarna och ryssarna fortsatte att bygga rörledningar. Det spelar ingen roll om de sprängde den. Men på grund av de här rörledningarna så, och på grund av faktiskt av Palmekommissionen i gemensam säkerhet, så kom Gorbatjov att få mer tilltro till västern och till västeuropéerna. Och man, alltså framförallt Tyskland och Deutsche Bank spelade en avgörande roll i att finansiera de här gasledningarna. Men det var uppenbart att det fanns krafter som stod emot det här samarbetet mellan Deutsche Bank och Sovjetunionen. Och så att, alltså Olof Palme blev ju då mördad, men också Albert Herrhausen som var chef för Deutsche Bank blev mördad. Så det fanns åtminstone starka krafter i den riktningen. Men man fortsatte som sagt med de här gasledningarna, och i 2011 så inviger man Nord Stream 1, som är då 2 gasledningar. Och här på bilden så ser man då en glad Angela Merkel och som kansler i Tyskland, och en glad Dmitrij Medvedev som Rysslands president. Och så ser man en tidigare kansler till vänster, här ser man en tidigare kansler Gerhard Schröder. Och jag tror att Gazprom-ledningen finns med, och så finns också en del ledande europeiska politiker. Men det visade att amerikanerna sa nej, vi accepterar inte det här. Och det var en tysk TV hade en intervju med Condoleezza Rice där hon säger att vi måste ha tuffare sanktioner. Jag är rädd att, och det också gäller olja och gas. Det är ett av de få instrument som vi har. Era tyska gasledningar från Ryssland måste ersättas. Vi har lång tid försökt få europeerna till att intressera sig för andra gaskällor. Det är på tiden att göra det nu. Det är frågan om att handla, och om att handla så snabbt som möjligt. Och det sa hon alltså då 2014, alltså då ett antal år före den här, att man verkligen klippte gasledningen då. Och det var ju ett, alltså det har varit ett långsiktigt mål från amerikansk sida att kutta gasledningen, som heter på norska.
Och Donald Trumps nationella säkerhetsrådgivare sa den 6 januari 2022 då, att vi skulle ha skurit av Nord Stream. We should cut it off. Look, we should have cut it off in the Trump administration. Trump talked about it, but he never actually wanted to do anything about it. That's not untypical, unfortunately. Så att det är ju liksom en sån, alltså John Bolton är ju en problematisk figur, alltså då han har samma födelsedag som jag faktiskt, eller han är precis lika gammal. Men han, jag snackade med en sån här CIA-chef från Kabul, och han Wolfowitz var problematiskt på grund av den här Wolfowitz-doktrinen och sånt där. Han sa liksom att John Bolton är mycket mer problematisk. Han är liksom den mest problematiska. Men det finns alltså, problemet var att det här var den rådande tänkandet i USA. Alltså då utrikeskommittén, så säger då Ron Johnson, senator, att vi, alltså då i samband med att man utfrågar Victoria Nuland, så att utrikeskommittén är helt enad och att vi måste liksom då stoppa rörledningen och end it permanently. I'm talking about rolling back the pipeline, taking action that will prevent it from ever becoming operational. Och det var alltså då december 2021, så att säga, några månader före Ryssland gick in i Ukraina. Och medan då Biden, det här har ni kanske flesta av er sett redan, det är när han säger då presskonferens i Vita huset med Schultz som stående bredvid honom, så säger han att if Russia invades, there will be no longer Nord Stream 2. We will bring an end to it. Och så frågar då Reuter, men hur ska ni göra det då? Mer exakt. Då säger Biden, I promise you, we will be able to do that. Och efter själva sprängningen sen så säger då Blinken, alltså utrikesministern Blinken, att det är fantastiskt med sprängningen då, för det ger så fantastiska möjligheter. Och Victoria Nuland säger, we are very gratified to know that the Nord Stream 2 is now a hunk of metal on the bottom of the sea. Så att det speglar hela tänkandet på amerikansk sida. Och Nord Stream 1 var ju dock färdig 2011. Och det är den gröna linjen här då. Och Nord Stream 2 är den blåa. Det är två linjer för varje då. Eller två rörledningar då. Och sen är det den första sprängningen är alltså svensk tid då 02:03 den 26 september 2022. Och den andra sprängningen är 17 timmar senare. Alltså det är några sekunders skillnad, men att det är faktiskt bara precis 17 timmar senare. Och det, alltså det här är från Norddeutsche Rundfunk, men det är alltså ett fotografi från någon fiskare som tog det då. Men det är alltså en ganska kraftig, det är alltså då fem, så alltså de hävdar då att det är 56 meter högt och 350 meter i diameter. Så det är ju liksom ingen liten smäll, om man säger så. Och man kan också se, det här är liksom då vad de seismologiska institutionerna har kommit fram till. Där de då, alltså Northstar i Oslo, så är det 2,3 på Richterskalan. Och att det motsvarar en sprängning på 900 kilo TNT. Medan andra stationer, och det är flera av de här faktiskt som ligger högre. Och den officiella svenska är 2,3, men det är flera även svenska som ligger högre. Och som redan
tyska redovisar 3,1 till exempel då, vilket skulle motsvara 5-10 ton TNT, vilket alltså är en ganska mycket sprängmedel om man ser på. Och det är kort sagt inte någonting som man tar med sig i en liten segelbåt. Alltså det har ju varit mycket snack senaste tiden om att några ukrainare har varit i en segelbåt som heter Andromeda, som man går vidare och som gick ut från en tysk hamn. Och det var liksom då 6 personer ombord och båten var 15 meter lång. Och alltså de som har ägnat sig åt explosiver, de säger att man måste ha en kran. Man kan inte liksom då, man måste ha en stor kran, och en segelbåt på 15 meter är liksom överhuvudtaget inte möjligt. Och man kan också säga att alltså de här trekanterna, ska jag kanske säga, på bilden här är seismologiska stationer. De som har skrivit den här artikeln säger att snittet är 3,1, så att säga. Men och det andra är hur den här, alltså utskriften av sprängningen från Norsar i Ivanfros, den bilden. Sen den första sprängningen är mindre, men jag är lite osäker på varför. Alltså den är inte så mycket mindre. Alltså de som har skrivit artikeln till höger, de hävdar att den andra sprängningen låg på 2,7. Alltså, så det är åtminstone inte så lite heller. Men det är betydligt mindre, eftersom det är en logaritmisk skala. Så är det ganska så väsentliga rent. Alltså skillnader i sprängkraft. Det här, en annan sak som man kan peka på, det är att varje sån här rörsegment var 12 meter långt och vägde 24 ton. Och den andra explosionen, alltså var 2 rörledningar, blåste iväg cirka 250 meter av såväl den ena som den andra rörledningen. Som då skulle betyda att det är liksom då, det är 2 gånger 21 gånger 24, eller alltså närmare 1000 ton då, som man blåser iväg i en smäll. I vatten. Ja, det är ju så. Ja, precis. Så att det är alltså på de filmer, nu kan man säga att svenskarna kanske då har plockat upp det där då. Så det kan vara en skäl till att de här rörledningsstumparna finns synliga på videofilm. Men man har ju varit nere med en sån RO-kamera då. Och så såg man ingenting av rörledningen som försvann. Men var bara bort. Och det är en otrolig spänn, kan man säga då. Och det kräver fruktansvärt mycket sprängkraft. Sen en annan punkt som man kan peka på, det är liksom djupet. Alltså de har då valt att placera, det här är Bornholm och sen är det här är Bornholmsbassängen. Och Bornholmsbassängen är ett djupområde. Och då har man placerat de här sprängningarna där och där då. Alltså på någonting 75-80 meters djup då. Och det, alltså man hade utan vidare kunnat placera det på 30-40 meters djup här då, eller här. Så man har placerat det på liksom det djupaste området i södra Östersjön då. Och då måste man ju fråga sig, varför gör man det? Och det, alltså en amatör hade ju då, med största sannolikhet hade han placerat
eller de placerat sprängmedel på ett ställe där det var relativt lätt att komma ner och kunna arbeta. För att när man går till sådana djup som 70-80 meter och ska arbeta där en längre stund för att placera ut de här sprängladdningarna, så är det, så måste man nästan säkert ha en dekompressions så att och då, och det kan man, det får man inte rum på en liten cykel. Så att det, alltså vad det hela tyder på, det är att en professionell operation. Och en professionell operation, den blir då synlig om man har en större båt. Och därför så gör man det med ett cover. Alltså ett täckmantel. Alltså man placerar ut det i samband med en övning som då till exempel Simon Hirsch hävdar att man placerade ut i samband med baltoppsövningen i juni 2022. Och sen så triggar man, då har man till exempel någonting som man kan ha en signal som man skickar till det här som är kodad. Och sen så triggar den sprängningen i ett senare tillfälle. Så man måste skilja mellan utplaceringen av sprängämnen eller bomberna så att säga, och själva triggningen av dem. Och det, man kan ju säga att det är det största sannolikhet det som skedde. Alltså det här att hävda att det skulle vara några två ukrainska dykare som skulle ha liksom genomfört det här, är liksom groteskt kan man säga. Alltså det, och det, men det är liksom den dominerande uppfattningen i massmedia. Och vilket jag tror beror på att man följer det som andra säger, men man har ingen som helst kompetens när det gäller vad som är fysiskt möjligt. Alltså. Så att man kommer med helt hårresande påståenden. Och vad man kan säga då, alltså att man, alltså det jag skriver här ju också, det jag sa, så att man måste skilja mellan utplaceringen av sprängämnen och själva triggningen av dem. Och det Seymour Hirsch, som ni känner till, kanske flertalet här, skrev en artikel i på Substack i februari förra året. Nej, inte här året. Och där han sa att det var att man genomförde den här utplaceringen i samband med baltsoppsövningen. Det kan man säga, det kanske är självklart. Alltså det skrev jag ju någon gång i december förra året. Så att det var ju liksom det mest naturliga att göra. Och, men då hade man alltså enorma fartyg. Man hade den här Kursark till exempel som är en mindre hangarfartyg. Och som också kan bära minubåtar, som gör det så att säga mycket mer enklare på ner en dykare. Och sedan så, och sen så har man, kan man ha till exempel då, som han hävdar att de hade då, att man skulle ha ett Poseidonflyg som används för sjöövervakning och som släpper såna här sonarbojar som skulle då kunna sända kodade signaler till sprängarna. Och vad som är slående tycker jag, det är att alltså Simon Hirsch skrev, alltså han hävdade då att det var ett beslutet tog från Biden. Han hade Sullivan var den som höll i det hela, alltså nationell säkerhetsrådgivare var den som höll i det hela. Det var folk från CIA och från Defense och State. Och alltså det var en liten grupp på kanske 5-10 personer
som så att säga var toppledningen för operationen. Och men vad han, och så hävdar han då att CIA kom fram till tidigt, alltså då, ja, om det var januari, februari, januari tror jag, att man skulle kunna använda de här dykarna i Florida, i Panama City, Florida, som var specialister på djuphavsdykning. Och sen, men sen så var det faktiskt, och sen hävdade han att så gick det till, och de, i slutet av övningen, Baltopsövningen, så genomfördes den här dykningen. Men sen var det ett vittne på plats då, som hävdade att det kom in flygande såna här, så då, US Navy-dykare som hade utrustning för djuphavsdykning, och den här killen hävdade då att han var, hade en viss ansvar då för på administrativa sidan, och att han undrade vad de hade för utrustningen, hade ingenting med övningen att göra. Alltså det var minövning, och där hade man, skulle man dyka så där, men inte för djuphavsdykning. Så att det, han var hemskt konfunderad och hävdade då att också att han trodde att det var utrustningen var MK29 som då faktiskt utvecklades i Panama City, Florida. Så att det finns ju en överensstämmelse mellan vad Börs och det här vittnet har sagt. Alltså. Men Börs hade nog fel kanske på någon punkt. Eller hans källor kanske inte visste allt samma. Och det är en, alltså han hävdar ju då att man använde, att han tidigt i februari, mars, februari och så kontaktade man norrmännen. För Norge då, hade då, köpte då amerikanska Poseidonflyg. Och så ville man att Norge skulle hålla i avtryckaren. Alltså att det skulle vara ett norskt flygplan som flög över Östersjön och som då släppte en sonarboj som skickade den här signalen som triggade explosionen. Och då har man en timer och sånt där också då, så att det är tidsinställning då, så att det inte triggas precis omedelbart. Men Norge fick det första norska flygplanet som överhuvudtaget blev flygfärdigt. Var liksom då i första juni 2022. Så att de hade problem med underhåll och med så att säga nödvändig tillbehör. Så att det verkligen, alltså jag såg på de norska flygningarna, och det finns de liksom det finns tre olika system, en som heter Flight Radar 24. Då kan man se liksom alla de här flygningarna. Då går man in på dag och timme och sånt där, så ser man liksom precis hur alla flygplan flyger. Och så tar man ett filter och tar bort alla civila flygplan. Och så ser man alla militära flygplan i rumflygen. Man ser inte om de stänger av transpondrarna, men det kan man återkomma till. Men alltså de norska flygplanen flög aldrig utanför Norge faktiskt. Men vad som så var amerikanerna gjorde när alltså allt tydde på att norrmännen backade ut det. Och vad amerikanerna då gjorde, att man flög upp, man har två stycken baser för Poseidonflyg i Europa. Det ena är Sigonella på Sicilien och det andra är Keflavik. Det andra är Keflavik. Ja, och den första är Sigonella. Så på den här kan man se Sicilien där nere. Så lyfter, så ser man en liten grön stump som betyder att flyget går lågt precis där då, när den lyfter. Och sen går den på lite högre höjd upp till Hamburg i princip då. Eller egentligen en tysk marinflygbas som heter Nordholz. Cuxhaven.
Och så då dör den morgonen den 21 september så flyger upp ett US Navy Poseidon-flyg. Och de följande tre nätterna så flyger det här Poseidon-flyget fram och tillbaka över Bornholm. Alltså flyger upp till och det här, jag ska säga här också att det här är det också civila. Jag har inte filtrerat bort de civila flygplanen. Så det syns enormt mycket civila flygplan. Men det har jag gjort. De flesta andra har jag då. Så jag har filtrerat bort de civila flygplanen. Så här. Men det här är på natten. Så här flyger. Här flyger en. Där på Poseidon-flyget. Det står. Alltså not available står det. För att man säger. Man vet inte vilket på Poseidon-flyg det är. Alltså. Den är ett amerikanskt på Poseidon-flyg i framgår. Och så flyger den. Så flyger den här över Bornholm och så upp till Gotland. Och den har en någon typ av cover uppgift så att säga då i området mellan Gotland och Lettland antagligen. Gotland, Lettland, Estland. Och sen flyger den tillbaka. Den, när den kommer upp dit så stänger den av transponden och går ner på lägre höjd. Och sen så flyger den tillbaka och flyger samma väg över Bornholm och tillbaka till Norrholms. Och samtidigt så flyger en helikopter. Som ni ser på den högra bilden så ser man, men helikoptern syns också här. Helikoptern syns där och det är samma helikopter som är på den högra bilden. Så att man kan klicka på det här flygplanet och se man hela dess rutt så att säga. Det är ganska intressant. Och sen så ser man här hur den flyger tillbaka till Norrbots bokshallen över Bornholm. Och så ser man rörelserna på den här helikoptern som är alltså egentligen utanför den ryska huvudbasen Baltisk, som då antagligen ska försöka fånga upp information om det någon, alltså en rysk ubåt, det fanns ju, tror jag vid den här tiden, i alla fall mot Ordias fanns det bara en rysk ubåt i Östersjön. Det är en amerikansk Seahawk. Så den helikoptern var uppe hela tiden när det här Poseidon-flyget flög. Och även nästa Poseidon-flyg ska jag säga. Så att men den var inte uppe efter eller senare. Efter eller före då. Och här ser man ja, nästa dag när den flyger över. Och så ser man helikoptern till höger där. Det är samma flygplan alltså. Men problemet var ju då att om norrmännen, att man menar att norrmännen skulle genomföra det här från början, så betyder det att de skulle ha den här snabbojen då med den kodade signalen. Och då slog det mig när jag såg den här, alltså ett Herculesflyg som flyger upp från Sigonella, Sicilien, upp till Andenäs som ligger alldeles bredvid den här norska Poseidon-basen som var då den nuvarande Orion-basen som var företrädare till Poseidon. Och det flyger alltså då 7 timmar i sträck upp till Andenäs. Och sen så är den där några timmar, eller där över natten tror jag faktiskt också. Och sen så flyger den tillbaka till Sigonella över Keflavik. Så att den, alltså allt tyder på att den hämtade någonting. Man kunde tänka sig att den lämnade någonting. Men det fanns inte några
någon grund till eller skäl till att lämna alltså trupper som till exempel det här vi kan bygga med och sådant. Utan det naturliga är att den egentligen flög och hämtade den här den sonarbojen då. Men sen på själva dagen av explosionen, alltså här var ju de tre dagarna före explosionen som jag redogjorde för. Och nu på själva dagen för explosionen så är det så flyger Poseidon flyg från Keflavik. Och så stänger den ganska tidigt, så efter den lämnar isen så stänger den av transpondern. Och sen så sätter den på transpondern efter Färöarna. Och när den kommer ner i Sydnorge så sker själva sprängningen. Så den går ut 2 timmar. Den går ut mot Bornholm och den går ut 2 timmar innan själva sprängningen. Och den sprängningen sker alltså då när den har passerat 2/3 helt enkelt, för det tar 3 timmar att flyga till Bornholm. Och samtidigt som sprängningen sker så är det här gula flyget, det flyget där som är tankflyg. Och det tankflyget går upp. Vi ser tankflyget här då, som är rött där. Mm. Och så ser man på Poseidonflyget, det är precis samma tidpunkt som det förra bilden. Mm. Så ser man på Poseidonflyget som går alldeles mot Bornholm. Och tankflyget som går upp från västra Tyskland på gränsen till Luxemburg och går upp till Polen. Och där i Polen det kan jag säga att alltså där visar jag också att det är inga andra flygplan uppe. Mm. Det är bara den här helikoptern på Poseidonflyget och tankflyget och så ett annat flygplan. Men så att det är alla de här flygplanen på natten, de tillhör samma operation. Och här ser man hur Poseidonflyget tankas av tankflyget. Alltså tankflyget är där den gula och Poseidonflyget är röda så att säga. Och man ser också när den går tillbaka upp över Östersjön så går den ner på låg höjd mot sprängplatsen. Och sen precis sekunden efter detta så stänger den av transpondern, så då vet man inte hur den flög. Och sedan efter 3 timmar så sätter den på transpondern igen och den går fortfarande på låg höjd och går exakt till sprängplatsen. Och därifrån så klättrar den upp till 10 000 meter och går tillbaka till Keflavik. Så att jag tycker det är intressant för att det betyder att hela planeringen, alltså den här 4 timmars patrullering öster om Bornholm, det var planerat i förväg. Det var därför att det här tankflyget lyfte precis samtidigt som sprängningen. Och då betyder det att planeringen för tankflyget var gjort tidigare. Och det betyder att man hade tänkt sig att man skulle. Alltså det måste vara ett samband mellan sprängningen och att man skickar upp en Poseidonflyg som i mitt i natten patrullerar området vid sprängningen i 4 timmar. Och sen går tillbaka tillsammans. Och det här är från Keflavik. Alltså tre Poseidonflyg i Keflavik. Och det andra var
kusten, som jag sa, är till och nämna Sicilien. Och britterna har en bas i Skottland. Och de skotska planen, eller de brittiska planen, gick också ut ibland. Och de stängde av transponderna, men de gick bara en gång under den här, under en månads tid så gick den mot Sverige en gång, alltså. Men annars, alltså, gick aldrig in över Östersjön till exempel. Och de norska planen, de flög i området uppe vid Elnäs, uppe i Troms och Finnmark. Men de var inte en gång flögde ner till Stavanger i Sydnorge. Men det var enda gången. Så att det man kan säga att det är ingen tvivel om den amerikanska aktiviteten med Poseidon-flyg, att den här aktiviteten var viktig, så att säga. Det är uppenbart. Så att sedan klockan 6 på morgonen så flyger ett amerikansk signalspaningsflygplan från Storbritannien till Baltikum och går upp längs ryska gränsen, alltså Estland, Lettland och Litauen, och sen går den ner runt den ryska basen i Baltisk, och den går 3,5 varv ungefär. Så att det var exceptionellt, alltså den gick ibland, samma flygplan gick ibland ett varv runt och sånt där. Men det var, i det här fallet var det exceptionellt, och det går också ett avvaktsflyg, radarspaning, och från västra Tyskland och till Baltikum och så går tillbaka. Och de här två bilderna är liksom på exakt samma tidpunkt. Så man ser att avvaktsflyget som är till höger där i rött, det är liksom här. Och den här Jake 11, den finns också med där. Och så finns det ett flyg här som är ett riktigt signalspaningsflyg som också var uppe längs i baltiska området. Alltså, och så finns det faktiskt två små amerikanska signalspaningsflyg som syns där i Litauen. Ja, alltså det finns ju, alltså jag tror jag har en bild kanske till och med, men de har alltså en radarvåg som de kan se med radar kanske ganska långt in över Ryssland. 400 kilometer. Ja, okej. Okay. Bra. Så att det är en, och det är ett, men de står nu under NATO-kommando faktiskt. De heter NATO 06 och NATO 40 och sånt där. Men så var det faktiskt ett norskt flygplan, ett norskt underrättelseflygplan, Hukin, som här kallas Raven 77. Och det här är en annan, det här är inte Flight Radar 24, även den som heter Radarbox. Så att det här flygplanet som flyger samtidigt, och man kan se alla de andra flygplanen, man kan se den här avvaktsflyget, man kan se signalspaningsflyget och så vidare, som finns med här på bild. Och det är, men det norska av någon anledning struken på Flight Radar 24. Så de har, alltså någon på norsk sida har vänt sig till Flight Radar 24 för att ta väck flyget. De vill inte ha det med. Och det, alltså jag vet inte när det skedde alltså då. Men det är uppenbart att det är så. Det finns en annan sån här också, en sån system, där Raven 27 så att säga också finns med, alltså. Så att det är uppenbart att
fyra har helt enkelt lyckats stycka. Här är en avaktstyp med en radarbomen som ligger på ryggen. Men det intressanta med den här, det är det att den gick ut 17.45 och så nu ser den gröna linjerna där patrullerar den tills den plötsligt får en order om att gå upp till Östersjön. Och då så den klättrar upp på hög höjd och sen går den upp mot Östersjön. Och när den kommer fram till Östersjön så stänger den av transponden, så man vet inte vad den gjorde. Men det är alltså 10-15 minuter före den andra explosionen. Och sen så går den tillbaka någon timme senare. Då. Så det verkar ju som den, alltså intrycket är helt enkelt att den vet vad den ska göra. Och den ska följa med på vad som sker i samband med. I Norge så var det ju en hel del märkligheter faktiskt. För att den 20 september så annonserade statsministerns kontor att statsminister Jonas Gahr Støre skulle resa till Polen för invigningen eller öppningen av den polska gasledningen. Alltså gasledningen som gick från Norge till över Danmark till Polen. Och det skulle vara tillsammans med polska statsminister och polsk president och tillsammans med den danska statsministern. Och det var i princip så var det den största invigningen i året. Och det var liksom självklarhet att Norge skulle delta. Men den 22 september, alltså 2 dagar senare, så meddelar statsministerns kontor inte någon större utannonsering, utan bara meddelar helt enkelt att statsminister Støre då inte kommer att åka till Polen. Och då frågar man sig, vad hände de här 2 dagarna? Och då var det så att Støre åkte till USA den 18 tillsammans med sin försvarsminister. Och sen så fick han en guidad tur här på det största hangarfartyget i världen, då, alltså Gerald Ford. Och det är i Norfolk vid Washington. Alltså. Och det är den 19 september. Han får en guidad tur av Carlos del Toro, som är USAs marinminister. Och intrycket är att han egentligen får den här guidade turen med marinministern hela dagen faktiskt. Och han besöker NATO-kommandot i Norfolk och den amerikanska andra flottans kommando i Norfolk. Och den 20 september, alltså dagen efter, reser han till New York till FN för det öppningen av generalförsamlingen, och då han träffar då åtminstone den 22 så träffar han Blinken, han träffar nästan säkert Blinken tidigare också, utrikesministern. Så att, och sen så meddelar han att han inte kan komma till Polen. Det är självklart, när han får reda på, som det mesta tyder på, att de skulle spränga gasledningen den 26, dagen före öppningen av den polska gasledningen, så kan ju inte han resa till Polen till Szczecin och öppna och fira sprängningen av den rysk-tyska gasledningen dagen innan. Alltså, för det problemet var ju det att när man firar öppningen av den polska gasledningen, så blir den i praktiken en ersättning av den ryska-tyska gasledningen. Så det är ju alltså en extrem pinsamhet för Norge. Alltså Norge
Det gör så också att Norge stod för närmare en tredjedel av gasleveranserna till Tyskland, och Ryssland stod för mer än en tredjedel. Och när man då skär bort de ryska gasleveranserna, eller med mycket av dem så att säga, så är det klart att då får Norge mycket mer. Så Norge vinner ju fruktansvärt mycket, och gaspriserna ökar, så Norge tjänar ju enormt mycket pengar. Och att åka då och fira detta, att man har sprängt den ryska gasledningen, det är ju liksom en skandal. Han kunde inte åka. Så vad gör han då? Det här ser man båda gasledningarna också då, så att det här ser man Nord Stream, och sen så korsar var strax sydväst om Bornholm, så korsar den här Baltic Pipe Nord Stream då. Och men vad gör han? Han åker till en skoltävling, en sån här yrkesskoletävling i Kristiansand, och öppnar en batterifabrik i Arendal den 26, alltså samma dag som sprängningen. När han skulle gå bara i Polen, så sitter han hemma och läser igenom budgeten. Och det kan han göra. Och det var inga andra, man kan tänka att han skulle ha ett möte om budgeten och sådär, men alla de andra ministrarna var liksom ute, för han skulle ju egentligen vara i Polen. Så han fick sitta där ensam och läsa igenom de här budgetpapperna. Och då kan man liksom fundera över, alltså det är hemskt svårt att tänka sig att han inte blev informerad om den här sprängningen skulle ske den 26. För att annars var det, om han inte hade vetat någonting om det, så hade han självklart varit med på det här mötet i Polen. Så det är en... Och sen kan man säga då att jag kan säga att det hedrar Norge att man backar ur då, i sista stund. Och det är svårt att veta liksom exakt på vilken nivå det här var. Men det är hemskt mycket som pekar på att folk i den norska, någon i norska marinen och någon i den norska underrättelsetjänsten var informerade och var också förberedda på att göra ting. Och sen så att det, men det är säkert också andra som var informerade. Alltså Storbritannien var säkert informerad. Sverige och Polen var säkert informerade. Alltså, så var det Sikorsky som var tidigare försvars- och utrikesminister och nu var i Europaparlamentet som någon typ av liaison till USA, skrev på sin Twitter-konto då, skrev han "Thank you, USA" dagen efter, med en bild, samma bild som jag hade inledningsvis med sprängningen. Och alltså för svensk del så kan det ju en märklighet. Dagens Nyheter hade en artikel förra, om jag tror att det var i oktober förra året, tror jag, där det visade sig att det var två svenska marinfartyg som hade då varit på plats den 22-24 september, alltså 2-4 dagar före. Hade två svenska marinfartyg var på plats, alltså egentligen de exakta positionerna på sprängningen och de två sprängplatserna. Och sen så hade man då under 16 timmar, tror jag, så stängde man av sina transponder också. Så så vad som skedde vet jag inte, men det är ju nära till hand att tänka sig att det hade varit. Det hade varit ett amerikanskt, det här stora fartyget, så alltså en nästan lika stort fartyg, Arlington, hade gått över den nordliga sprängplatsen den 21, tror jag. Då hade också det senare gått över ett ryskt fartyg.
jag vet inte det. Det vet jag inte. Och då är det, ja, jag kan väl, jag vet inte hur mycket klockan är här nu. Jo, men jag kan sluta här. Jag har skrivit några Substack på, alltså, om man går in på Olas Substack på nätet, så ligger flera artiklar, bland annat fyra artiklar om Nord Stream-kartan, med två artiklar om Poseidon. För det finns vissa, alltså de här Substack-systemet har vissa maximilängder, så att man får dela upp artikeln beroende på om den är lite lång. Så det är liksom här. Men det finns ju kanske ytterligare frågor, men jag tror att det ska arrangeras med... Vi tar frågorna sen, efter pausen. Ja, just det, ja. Precis. Är du färdig? Ja, jag är väl färdig. Du har en slide. Jag skulle kunna säga en sak till. Det fanns ett Rand Corporation-dokument som var då från januari 2022 och som sa då att man skulle i princip sänka Tyskland. Alltså, det var ett läckt dokument, och frågan är liksom om det var äkta eller inte, men det är faktiskt en hel del som mer som tyder på att det var äkta än för en tid sedan. Och det var, där hävdade man att man skulle i princip sänka Tyskland. Alltså. Och då skulle man skära av gasledningen. Men för att skära av gasledningen, alltså det var ju varit omöjligt att skära av gasledningen utan krig. Så man måste skapa ett krig mellan Ryssland och Tyskland, eller Ryssland och Europa, för att kunna legitimera att man skär av gasledningen. Mm. Så att det blev en, så att säga, nödvändighet. Och den andra punkten, man skulle, alltså, den tyska industriundret vilade på billig rysk gas och till mindre del relativt billig elektrisk energi från de franska kärnkraftverken. Och så skulle man få väck urantillgångarna till Frankrike. Och då så räknar man med att man skulle kunna ha alltså, oroligheter i Sahel. Och i praktiken så handlar det om att ha en kupp i Niger. Och så när den här kuppen i Niger genomfördes, så tänkte jag, måste jag läsa om det här dokumentet en gång till. Och sen så var det så att den som åkte ner från USAs sida till Niger, det var Victoria Nuland, som var den som hade varit avgörande i samband med sprängning av gasledningen och kriget i Ukraina. Och Victoria Nuland säger att den här ledaren för kuppen, alltså, det är inte bra med statskupper och sådär, men han har sin utbildning från USA och vi har stort förtroende för honom. Och sen den tredje punkten i dokumentet i princip, det var att man skulle rasera den europeiska ekonomin och den tyska, så till den grad att tyska företag flyttade över till USA och man skulle få en inflytning av kapital och kompetens i det amerikanska systemet. Alltså i princip motsvarande vad som skedde efter andra världskriget. Niger har mycket uran.